Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Som ni kanske inte har missat vid det här laget så har jag varit extremt sjuk ett tag. Men jag ska försöka släppa det och gå vidare med mitt liv. För att Anastasia Beverly Hills har faktiskt släppt en foundation. Och det är inte vilken foundation som helst, utan Anastasia Beverly Hills har släppt deras nya Luminous Foundation. Och det är Anastasia Beverly Hills första liquid foundation. Och den kommer inte mindre än 50 nyanser. Fantastiskt bra. Och den är fantastiskt fin, den här härliga glasflaskan. Jag gillar verkligen den här texten som det står foundation på. Alla gör inte det, jag gillar det verkligen. Det kommer med en härlig pump, fin förpackning, bara bra grejer. Men jag ska inte snacka om för mycket grejer i det här introt, för att det här blir en 3 dagars recension. Jag kommer att testa den här foundationen i 3 dagar, ni kommer få se check-ins 3 dagar, och jag hoppas att ni är nöjda med det. Jag frågade på Instagram om ni ville ha 1 dag, 3 dagar eller 7 dagar, och väldigt mycket över majoritet gick på 3 dagars grejen. Så jag ska alltså testa det här på lite olika sätt i 3 dagar. Idag har jag gjort det på ett ganska klassiskt sätt med produkter som jag gillar, med en svamp, som vanligt. Imorgon så kommer jag kanske testa med en borste etc. Jag kommer liksom ändra upp det lite så att alla får sina preferenser, och jag kommer se hur jag känner över lite tid. Idag kommer jag göra ganska mycket check-ins. Det här är alltså första dagen som jag spelar in det här introt. Jag kommer göra flera check-ins. De andra dagarna kommer jag att visa när jag applicerar, hur det ser ut då. Möjligtvis en check-in och sen den sista. Jag jobbar båda de dagarna, så den kommer verkligen att få stå ut med både svett och kanske lite tårar, tänkte jag säga, men det lät ju dramatiskt. Och mycket så. Så att jag hoppas att ni är nöjda. Men innan vi går in med det och börjar testa den ordentligt då, så vill jag bara prata lite om färgen. Jag har valt 160C, det är inte den ljusaste, det är några stycken under. Den är en väldigt gyllene färg. Jag tycker att Anastasia hade kunnat släppa några ännu ljusare. Jag har inte sett allting i butiken, jag beställer på nätet på grund av att jag har varit sjuk och jag ville få hem den så fort som möjligt. Jag tycker ändå att färgvalet är väldigt, väldigt bra. Det ser ut som att undertonerna är väldigt, väldigt fin över hela, vad ska man säga, hela kollektionen. Men det hade kunnat få vara 1 eller 2 ljusare också, tycker jag. Säkerligen mörkare också, men eftersom inte det påverkar mig på samma sätt så har jag svårt att få ett perspektiv där vad som behövs, även om det är oklart för mig. Men innan vi går vidare så tänkte jag klippa in ett litet klipp som jag precis spelade in, där vi pratar lite om just färgen och ger lite swatches på andra foundations som kan funka. Okej, så jag har swatchat lite foundation som vi kan jämföra med. Det här är alltså Anastasia Beverly Hills 160C, det är den vi jobbar med idag. Den är ganska mycket mer gul än de andra, men det är ju en gyllene underton på den. Sedan är det It Cosmetics CC Cream i färgen Fair. Det är, nu ska vi se, Estée Lauder's Double Wear i färgen Ekru, som är mörkast av de här, och den kan jag bara använda när jag är lite mörkare än vad jag är nu. Sedan är det Isadoras Cover Up 60 Light Cover, som är en av mina absolut bästa färgmatchar ever, och en av mina favoritfoundations. Sedan är det L'Oreal's nya Fresh Foundation, och det här är 20 Ivory. Riktigt, riktigt bra foundation. Riktigt bra färgmatch för mig också, även om den ser lite mer orange ut än vad Isadoran gör. Och sist men inte minst så har jag NARS Sheer Glow i färgen Mont Blanc. Och det här är alltså lite då så att ni kan jämföra med, eller kanske kan ha lite som referens. Det jag kan säga är som jag tycker här snarare än där, vi får se hur det ser ut på datorn. Jag tycker i alla fall att Anastasia är ganska mycket mer gyllene än de andra, men de är väldigt lika. Sedan då så blir det här en recension, eftersom jag kommer testa den flera dagar i rad. Jag kommer börja med att slänga in den här dagen, som sagt, sen kommer dag 2 och dag 3 och en liten sammanfattning i slutet. Jag kommer lägga in lite tidsstämplar här, där det är om ni inte vill se hela videon, kanske om ni vill se det slutgiltiga domen och sådär. Spontant kan jag säga att ni ser ju hur min hud ser ut, jag är väldigt, väldigt varm just nu, jag är sjuk fortfarande, så att jag är ju lite... lite sådär i huden. Men jag pratar lite om det nu i första intrycksgrejen. Så jag hoppas ni är taggade. Har ni några som helst frågor om den här foundationen, så titta gärna klart på hela videon, för jag kommer svara på saker löpande under videon. Annars så skriv bara en liten kommentar, så kommer jag att svara på den. Oavsett så vill jag gärna att ni lämnar en kommentar och berätta för mig om ni är intresserade av den här foundationen, och om ni inte är det, varför inte? Lämna gärna en kommentar så blir jag jätteglad, så kan vi ha en liten diskussion nere där. Men nu hoppar vi in till när jag testar den här foundationen första gången.
Okej, så då börjar vi första applikationen. Klockan är 09.30. Det blir alltså första check-in-tiden, eller den är strax 09.30. Jag har inte öppnat den här foundationen än. Jag har alltså valt den i 160C. Vi har redan pratat om den här foundationen, så jag ska inte tjata mer om det. Jag vill mer prata om dagen. Det här kommer alltså bli ett minst 3 dagars test på den här foundationen. Idag kommer jag använda det som jag skulle använt vilken dag som helst, om puder och concealer och sådär som jag tyckte om mycket på senaste, inga konstigheter. Jag tänkte också använda lite Anastasia grejer bara för att jag kan och vill. Men vi ska fokusera på foundationen. Jag kommer inte ha någon primer idag. Jag har gjort min hudvård, allt som vanligt, men jag kommer inte använda någon primer. Jag kommer också applicera med en svamp idag. Det här är Kix Beautys egna. Och jag vet inte annars vad ska vara skillnaden. Jag vill bara prata om det att idag så ska vi försöka att inte döma för mycket runt näsan. Som ni hör är jag sjuk och har varit väldigt sjuk. Det betyder också att jag snyter mig väldigt mycket. Så jag förväntar mig att foundationen kommer att åka av näsan. Jag vill bara ha det i tankarna. Jag tror att de andra dagarna kommer bli lite bättre, för att jag känner mig mycket piggare idag. Förhoppningsvis imorgon, ni förstår. Men idag så, jag är också väldigt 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 torr. Alltså jag flagnar, jag vet inte om ni ser det, här runt näsan där jag har, vad ska man säga, snutit mig väldigt mycket. Annars är min hud ganska bra, den är ju torr men jag är ganska normal så här års när det är så här varmt och sådär, inte så mycket att klaga på förutom då det här då. Men nu tycker jag att vi kör igång så vi får en bra check-in tid, så att det blir många timmar idag. Det här är alltså Anastasia Beverly Hills Luminous Foundation i 160C. Oh, it's gorgeous! Men det här har vi redan pratat om, så jag ska inte prata om det. Nu kommer jag börja att applicera, och jag börjar med att pumpa ut på min hand, och får se. Det här blir ju första intrycket då, men gud. Nu. Det ser ut som att jag har valt en ganska bra färg. Kanske något gul. Men det där har vi ju redan pratat om, så det behöver jag inte prata om. Ska vi se. Okej. Jag tror att färgen är ganska bra. Det där var ungefär 2 pumps, var det inte det? Jag kommer ta överblivet här på handen. Jag kommer att använda borsten någon av de andra dagarna. Jävligt okej färgmatch faktiskt. Något varm för mig. Jag är en neutral underton. Det var väldigt svårt att välja färg eftersom jag beställde på nätet då, eftersom jag har varit sjuk och inte kunde åka till flagship-storen. Men jag skulle säga att det är en väldigt bra shade match. Kanske inte hela vintern dock. Men gillar jag den så har jag inget problem att köpa en ljusare som jag kan blanda emellan. Okej, nu har jag applicerat ett ganska schysst lager och klockan är så mycket som 09.33. Så det blir alltså, jag säger det där 09.30 som check-in timen. Innan jag gör någonting annat nu, concealer, puder och så vidare, så kommer jag zooma in er så att ni får se det lite bättre. Jag har också sänkt ljusstyrkan ganska mycket i de här videorna nu, för att ni faktiskt ska se hur min hud ser ut. Har jag missat någonting nu så kommer jag fixa till det nu när jag, oj, till exempel här. Nu när jag applicerar resten av produkterna. Men väldigt, väldigt shiny. Eller vad ska man säga, den är verkligen luminous. Den ser dock inte ett dugg oljig. Den känns inte alls på huden, måste jag säga. Den känns väldigt, väldigt bra, väldigt lätt. Jag tar lite. Om ni undrar vad jag har på ögonen så är det givetvis den nya Jackie Aina paletten, den videon kommer senare i veckan eller nästa vecka. Förutom det obvious då att färgen är lite, lite varm, men ingen katastrof så. Så ser den väldigt, väldigt fin ut på huden. Den ser, alltså inte, jag ser lite, lite kakig ut här. Du vet, jag sa att jag var så himla torr. Eftersom jag har snutit mig så mycket. Inget konstigt där, jag förväntade mig att det faktiskt skulle se värre ut. Jag ser inte heller speciellt kakig ut i pannan där jag har väldigt mycket expression lines. Det ligger väldigt fint överlag tycker jag. Så första intrycket är väldigt, väldigt positivt. Den är kladdig. Inte så konstigt att det är en luminous foundation. Spännande. Det ska bli kul att se hur den här är när jag har lagt på resten utav sminket. Men check-in-tiden är alltså 09.30. Jag hoppas att jag ska kunna ha den här 8-9 timmar idag kanske. Och sen så fortsätter. Imorgon blir det en riktigt lång dag. Så
Så vi får se. Men jag applicerar allt det andra sminket och sedan får ni se hur det ser ut i alltså solljus eller alltså utomhusljus. Så jag har sänkt ljuset maximalt och så står jag mitt framför vårt gigantiska fönster. Så nu ser ni då hur basen ser ut. Alltså den ser fantastisk ut. Jag har använt Too Faced Born This Way puder och concealer under ögonen. Sedan har jag använt allting Anastasia förutom läppen som är Linda Hallberg Pink Opal. Och det är bronzer, highlight, rouge i allihopa Anastasia. Så här ser alltså basen ut. Fenomenalt fin, känns inte alls på huden, väldigt luminous, sitter där den ska, den känns knappt på huden, ja men det känns verkligen superbra. Och det här är alltså efter ytterligare kanske 20-30 minuter, jag vet inte exakt när jag var i klockan är nu och sådär. Så det blir bra, nu idag ska jag vara hemma så det blir några check-ins, jag tror att det blir ren om en 3-4 timmar. Och då blir det med det vanliga ljuset då, men det ser väldigt väldigt bra ut, väldigt nöjd. 2000 years later. Hej igen allihopa. Nu är jag dödstrött. Jag har ganska mycket åsikter. Klockan är 19:30 och om jag då har räknat rätt, annars så rättar jag mig själv här på skärmen, så har jag haft den här på mig i 10 timmar. Jag har varit ute, det har regnat. Jag har varit ute igen med Harley, jag har varit handlat. Jag har städat, jag har diskat och jag har chillat här hemma. Och jag har absolut åsikter. Stora problemet är det här. Det har extremt torra områden. Jag tror jag ska zooma in er lite igen förresten. Så att ni verkligen ser. Det är de här torra områdena här. Man ser verkligen hur det har släppt och hur det ligger flagnat. Det är inte speciellt snyggt. Men det är ingenting heller. Så torr och oskrubbad är jag aldrig. Det är bara för att jag är sjuk och sådär. Så nu ikväll, eller nu om några minuter när jag tar av det här, så ska jag skrubba där, jag ska lägga återfuktande mask, jag ska sheetmaska, jag ska göra rubbet för att vi ska ha så bra förutsättningar för imorgon som möjligt då, eftersom jag har varit så himla torr nu när jag är sjuk. Men om vi struntar i själva bara här överläppen då, det har inte lagt sig mer i de här fina linjerna som vi pratade om innan. Och ärligt talat så vet jag inte om det har lagt sig så himla mycket då. När jag tittade efter förra klippet så tyckte jag att jag ser ingenting direkt. Alltså vanligtvis när saker lägger sig i mina fina linjer, som här uppe har gjort det till exempel, då brukar jag kunna till exempel då spänna ut huden, beautyblenda, pudra lite och sen är det bra. Men alltså när jag tittar så finns det liksom ingenting som har... Alltså det ligger liksom inte som en, vanligtvis brukar det ligga lite som en rand så här. Och det gör det inte. Lite i pannan men fruktansvärt lite för att vara en opudrad foundation. Väldigt fint överallt. Det enda stället där jag inte är så fin och förutom det här som sagt musche-området, det är precis här på näsan. Kom ihåg att jag har snutit mig alltså minst 10 gånger idag, det är dags igen. Men jag har väntat lite nu för att som ni ser så är jag ganska oljig på näsan. Eller inte oljig men jag är ganska glowy på näsan. Och jag vet att om jag nu gör så här, jag kan visa, så kommer det liksom försvinna. Ser ni? Alltså ni ser ju då att jag kan rub it off för att det är luminous. Och jag är inte... Förutom att jag är torr nu då för att jag är sjuk, men det är snarare uttorkad. Jag är inte speciellt torr i mig själv så här på somrarna. Så att jag är lite små olja på näsan, jag har märkt att det har skett hela sommaren. Så det är inget konstigt egentligen. Men all foundation försvinner inte, det ser inte helt roligt ut. Det ser inte ut som Rudolf med röda mulen, som det brukar göra tycker jag, när det är just näsan. Lätt fixat när jag är frisk då, med lite extra puder på näsan tror jag. Överallt annars superfint. Alltså jag måste säga det, jag har en skön glow i huden. Allting sitter kvar ovanpå den. Det här, jag är lite rodnad här, det är för att jag är mer röd alltid kvällstid. Jag tycker inte att täckningen har släppt någonting. Jag tycker inte heller att den har oxiderat någonting. Jag kommer göra ett oxideringstest någon, alltså under någon period under det här testet. Men nej, mycket mycket bra tycker jag. Det här är alltså dag nummer 1. Jag kommer köra 2 dagar till i alla fall och vi får se hur det känns. Första intryck på foundationen, en dag wear tid, är I love it. Alltså verkligen. Första intrycket är fantastiskt bra. Jag gillar också verkligen färgen som jag har valt ut åt mig. Jag har tittat på mig själv i alla möjliga ljus idag. Jag har varit ute i affären och allting. Jag tycker att det ser bra ut. Ser det någonsin konstigt ut
kameran så är det snarare inställningar där än i verkligheten. Men den ser riktigt, riktigt bra ut. Men nu ska jag gå och plocka av det här så att jag får gå och sova någon gång. Hej igen allesammans, idag kör vi alltså dag nummer 2 med Anastasia Foundationen. Jag har gjort en look med Jackie Aina paletten också. Den kommer upp kanske nästa video eller videon efter det. Men nu ska vi alltså prata om Anastasia. Vi har redan pratat om den här foundationen, jag testade den igår. Jag älskade den som ni såg nyss. Men jag var ju väldigt väldigt torr runt munpartiet. Jag har exfolierat, jag la en sheetmask, jag la återfuktande mask och så. Det är betydligt bättre idag, men det är fortfarande ganska torrt. Så återigen, imorgon tror jag att det blir mer, vad ska man säga, som det brukar vara runt munpartiet. Men jag vill också säga att idag tror jag inte att det, alltså jag tror inte att det blir någon check-in mitt på dagen idag, utan ni kommer få se det nu hur det ser ut, och sen kommer ni få se det ikväll. När jag kommer hem, för jag ska åka till jobbet snart och jobba 10 timmar plus. Jag kanske spelar in en snutt om det är någonting väldigt märkvärdigt vid lunch. Men jag kommer alltså jobba, det kommer betyda att jag kommer svettas, jag kommer röra mig i ansiktet, jag kommer, ja men du vet, allt som det är. Jag jobbar i butik så det är liksom, det är ganska hektiskt emellanåt. Så att idag blir det verkligen ett true test. Om foundationen är snygg efter ett sånt här pass, då är jag glad. Ja, nu är klockan 8:02. Jag kommer sätta check-in-tiden på 8:10 då, kanske, för det tar några minuter nu innan jag får på mig den. Jag har funderat lite på hur jag ska göra med basen idag. Jag ska testa att applicera med en pensel. Och jag ska också fråga ner om jag ska använda... Nej men vet ni vad, jag kör utan primer idag också. Och sedan kör jag med en pensel och så får jag se hur den känns. Jag använder Make the Makes Sheer Foundation Brush. Jag vet inte varför det här heter Sheer Foundation. Jag förstår inte, det är en kabuki som alla andra. Den är väldigt väldigt mjuk, väldigt härlig. Så jag kommer att applicera den. Och det är som sagt med Anastasia Foundationen. Okej, nu har jag applicerat den med penseln. Jag gillade den verkligen med penseln också. Det är inga direkta så här, strokes eller streaks med den här liksom. Utan den har jobbat in väldigt väldigt fint i huden. Så om du är en person som älskar att använda pensel, så gör det. Det funkar kanonbra tycker jag. Jag använde 3 ganska små pumps, så att jag skulle säga att det var ungefär 2 pumps då, över hela ansiktet. Jag tycker att det är en jättefin teckning. Igår tror jag att jag använde lite lite mer, för att det är lite lite lägre teckning idag. Men det kan också vara för att borsten har sugit upp mer, jag vet inte. Det känns som att det kan vara ganska mycket kvar här i penseln liksom. Nu när jag har så här mycket hud också öppet, det hade inte jag igår, så ser jag att den är lite lite varmare än vad jag är, foundationen alltså. Men det är ingenting som jag inte kommer undan med. Jag vill bara säga det att igår så är det att färgen var relativt bra, men det måste jag säga att jag tycker idag med. Den är bara lite lite varmare, lite som vi pratade om när jag swatchade lite utav de foundationen som jag brukar använda. Men jag ska ta på mig resten av sminket, sen berättar jag vad jag har haft använt. Och sedan så syns vi på check-inen. Så, nu har jag sminket på mig. Det ser mycket, mycket bättre ut runt näsan. Eller du vet, hela näsområdet som vi pratade om. Jag har också pudrat lite idag i mina så här smile lines som jag upplevde igår. Men, jag tror bara att jag missade någonting igår. Om ni ser nu så ser det redan ganska tungt ut i den här sidan utav laughlinet liksom. Gud, jag hicka, sorry. Så frågan är, det kanske inte laser där igår, utan det kanske bara är så att den helt enkelt framhäver det av sig självt. Jag har pudrat lite lite mer idag. Jag har pudrat större delen utav min mitten av ansiktet. Jag har också pudrat här på de här rynkorna, eller vad man ska säga. För att jag vill se hur, alltså om det påverkar att jag satte det eller inte. För igår satte jag inte, då la det sig lite lite grann, ingenting som stör mig. Så ser det ut nu. Det känns bra. Jag har använt lite produkter givetvis. Jag har använt Infallible Concealer från L'Oreal, Isadoras Blotting Powder, som snart är slut ser ni, för att sätta det. Jag har färgen Famous från Lena Hallberg Cosmetics på läpparna. Jag har använt en bronzerpalett från Nip & Fab och ett rouge från Anastasia Beverly Hills. Det här är i Peachy Love. Vad har jag använt mer? Ja, och Amerisi Highlighter har jag använt. Så det är det så. Så jag får se om det blir en check-in mitt på dagen. Det kommer ni märka alldeles strax. Annars får ni se hur det blir ikväll. Det känns väldigt bra, måste jag säga. Jag funderar på om jag ska sätta lite mer här. Frågan är om jag ska det. För att jag är rädd att jag kommer liksom, när jag jobbar, att jag kommer komma åt det.
Jag gör bara det med det här som är kvar på puffen. För övrigt så vet jag att det blev ganska mycket rouge, men eller bronzer, men jag orkar inte re med det. Jag ska åka till jobbet alldeles snart, jag ska bara gå ut med vovven. Så ser det alltså ut. Jag är taggad på att se hur det ser ut i slutet av dagen. 2000 years later. Oh, hej allesammans. Nu är klockan så mycket som 19:53. Nej, ni hann inte se, kanske. Jo då, nej. Trött tjej. 19, nej det går inte. 19:53 är klockan. Ni får själv göra matten hur många timmar det här blir. Men kan det vara så att det är 10, 11 någonting timmar kanske? Orkar inte tänka. Det är alltså dag 2 med Anastasia Beverly Hills Foundationen. Jag är frälst. Jag behöver inte göra ett wear test imorgon, men jag kommer göra det ändå. Och imorgon kommer jag att göra ett wear test på precis som att jag skulle applicera det en vanlig dag med primer, med svamp och borste kanske. Min favoritgrej, ni vet, rubbet. Men jag tänkte att ni skulle få se en liten recap. Och om ni undrar vad det här är för liten buse, så är det min studiolampa som tydligen har hamnat lite i bild. Vi kan ju hoppas att det bara är för det här klippet. Men det jag kan säga är i alla fall att det såg riktigt riktigt bra ut vid lunch. Nu kommer min hund. Lite kakigt runt näsan. Framförallt här på näsan, inte själva läppen. Där jag antagligen har exfolierat lite dåligt. Men wow, alltså. Jag tror jag ska zooma in er lite igen så ska ni få se. Och så hoppas jag att ni ser bra. Näsan, halva typ näsan är borta. Jag tror att jag har varit mer täppt i den. Så jag har liksom hållit en del här för att, alltså för att snyta ut men snoret liksom. För att jag har varit sjuk. Men allt har inte släppt på näsan. Jag är ganska oljig på näsan. Jag pudrade ändå ganska bra på näsan i morse. Så jag tror att om man är väldigt väldigt oljig så kommer man ha problem med näsområdet. Det finns absolut lösningar på det. Nermattande primers, mer puder, mer tyngre puder framförallt. Om jag inte missminner mig så använde jag Isadoras puder i morse, eller? Blott powder, och det är inte direkt ett speciellt tjockt puder, if you know what I'm saying. Om jag tar bort näsan så ser det riktigt bra ut. Alla andra grejer är bra. Bronsen, highlighten, allt ser on fleek ut fortfarande. I pannan så har det lagt sig jättelite i mina veck. Alltså superlite, sällan det lägger sig sådär lite. Men jag pudrade ganska bra. Jag är ganska oljig, jag ska göra ett litet test alldeles strax med min nagel, men jag ska bara visa klart. Jag är lite oljig i pannan, men överlag väldigt väldigt fint. Det har inte släppt något mycket på mina rodnader på kinderna, utan det ser ut ungefär som det gjorde i morse. Så om jag bara gör så här, så känner jag mig riktigt, riktigt nöjd. Jag känner mig inte torr eller fet för den delen heller. Jag har inte lagt sig något överdrivet i mina smilelines. Det är de här som jag har precis vid, haha, de liksom, precis här har det lagt sig lite. Jag tror inte jag pudrade supermycket där, så det är okej. Till och med mina bryn har börjat försvinna lite grann, och inte basen. Jag kan också lägga till här, ni kommer få se recension på Jackie Aina paletten. I'm not impressed. Det kommer, men I'm not impressed. Men det var dagens lilla check-in. Klockan är ändå 8. Jag ska ta ut Harley på en liten promis. Notera förresten att det ösregnar nu när jag skulle hem. Jag är blöt i håret om ni ser det. Och ingenting blev sämre. Jag tittade hur sminket såg ut innan jag lämnade jobbet. Och det ser oförskämt bra ut. Jag älskar den här foundationen. Jag kommer använda den här massor. Alltså verkligen. Så nu ska vi se. Jag ska bara göra ett litet test. Vad händer om jag... Ja, just det. Jag är så pass oljig. Ser ni att det inte är svårt att, vad ska man säga, flytta foundationen här. Alltså det är väldigt lätt att liksom, vad ska man säga, skrapa bort den. Men jag måste säga ändå att jag tror inte att det här har hänt tidigt på dagen, om man säger. Utan det här var väldigt länge, och den har inte skrapats bort liksom av att jag har jobbat. Jag har som sagt jobbat sedan jag pratade med er i morse. Jag har haft en timmes rast bara. Suttit och gjort ingenting. Resten jobbat hårt. Vi har byggt om hela butiken idag typ. Så jag har väldigt, liksom har varit väldigt svettig. Regnet har inte rensat någonting. Ja, men jag är riktigt, riktigt imponerad. Men ni får en dag till. Men jag tror att det blir en kortare liksom. Ni kommer bara få boom boom, det här ser bra ut. Och vad jag tyckte. Och så kör vi liksom en wrap up i slutet av den här videon, vad jag tycker. Men spoiler alert, I love it. Hej allesammans och välkomna tillbaka till dag 3 med Anastasia Beverly Hills Foundationen. Som ni ser har jag för omväxlingens skull ingen ögonskugga. Och det är helt enkelt för att jag har sovit
skitdåligt i natt och jag ska till jobbet. Så jag bestämde mig för att sova en timme extra istället för att göra ögonsminket och sådär. Så jag har lite bråttom. Jag är taggad, som ni vet så tycker jag om den här foundationen i det här laget. Idag ska jag applicera den som att jag skulle, alltså vad ska man säga, applicera den vilken dag som helst utan någon som helst tanke på ett wear test. Jag kommer bland annat använda min absoluta favoritprimer. Det här är Smashbox Primerizer. Det är en återfuktande primer och moisturizer i ett. Det är min absoluta favorit. Alla skulle tycka om den här. Alltså passa alla hudtyper, för att den är inte oljig eller fet, utan bara väldigt väldigt mycket fukt. Så den kommer jag använda, jag kommer givetvis använda foundationen. Sen kommer jag berätta vilka andra produkter jag använt sen. Jag kommer göra liknande de andra dagarna. Jag kommer applicera foundationen nu. Sedan kommer jag att applicera allt annat. Ni kommer få se hur det ser ut. Och sedan syns vi igen efter jobbet. Idag jobbar jag bara till klockan 16. Klockan är för övrigt nu. Nu ska vi se, oj. Jag tittar på Netflix. Klockan är 08:06. Och jag kommer komma hem 16:30 typ eller så. Så inte så sent. Sen ska jag gå ut med Harley och sådär. Men ni kanske får en check-in runt klockan 5. Vi kör ingen mer check-in än den sista idag, för videon blir så himla lång. Sedan kommer vi då wrappa upp den här videon. Så nu applicerar jag det här och allt annat smink. Så, nu är alltså basen på. Jag har använt, nu ska vi se här, Smashbox Kali Contour Born This Way, ett Amber Stick ifrån Fenty Beauty, primerizen då, och på läpparna har jag använt Pink Opal ifrån Linda Hallberg Cosmetics, och sedan Amerisi Highlighter, och försökt att tona ner det lite. Jag försöker tona ner min bas lite grann när jag inte har något ögonsmink på mig. Det är möjligt att jag kanske har tråkigt på jobbet en liten sväng, om jag kommer i tid, det beror på vilken spårvagn jag tar, då kanske jag lägger lite skugga. Men så här ser det ut. Ni ska få en liten close-up snart. Jag plockade undan de här som jag hade hängande, för att jag blev redan irriterad på att de hängde där. Och det är leverans på jobbet idag, så att inte så stor chans att jag kommer, att det kommer vara snyggt sen ändå på grund av sättet. Men så här ser det ut, jag ska zooma in lite. Så här ser det alltså ut. Det är ganska smooth. Är lite rynkig under ögonen, det är jag alltid, och det är ju concealer, inte foundationen. Ser bra ut. Det har lagt sig redan lite i pannan. Jag tror inte jag satte där någonting idag. Det gör ingenting. Det spelar aldrig någon roll. Jag ser ändå ut som ett frågetecken jämt, så det gör ingenting. Det ser bra ut. Jag är så jävla trött på de här små plitorna som jag har här nere. Jag måste göra någonting åt det. Jag tror jag måste gå till en hudterapeut. Ser mycket bättre ut över läppen idag. Vi får se hur det känns lite senare under dagen. Men allmänt så känns min hud väldigt, väldigt bra. Jag tror att jag ska mista mitt ansikte lite idag faktiskt. Jag tror att jag använder Lancome's Fix It Forget It. Det blir lite setting spray på, men jag tror att de flesta av oss använder setting spray. Och det här är som sagt som att jag skulle mista mitt ansikte vilken dag som helst. Jag brukar ju använda någonting sånt här ofta. Glow spray typ från Linda Hallberg Cosmetics eller L'Oreal eller så. Men jag tror att den här är lite för glow. Jag tror att då kommer den lossna på näsan och så ännu snabbare. Så jag kör en vanlig setting spray idag. Så syns vi igen, check in efter jobbet. 2000 years later. Uff, uff, uff. Ni kanske hör min hund springa runt här. Och det är inte så konstigt, vi har precis varit ute och lekt lite efter jobbet. Klockan är ganska precis, nu ska vi se, 17:00. Jag har haft den här på mig i, orkar inte ens tänka, 8 eller 9 timmar kanske. Men, ni ska få en liten snabb recap. Överlag, foundationen ser utmärkt ut. Jag har svettats väldigt mycket idag. Jag har känt idag att det märks att jag har varit sjuk, för att nu känns det som att kroppen har svettat ut allting. Jag ska börja med att zooma in er. Och sen ska ni få se. Om jag håller för min näsa, den är lite lite oljig, återigen lite lite avskavt. Jag har snutit mig idag, men inte supermycket. Däremot satte jag näsan ganska mycket i morse. Så svaret på om den är väldigt oljig på näsan, ja, det tycker jag att den är. Så har du mycket problem med det, så kanske du ska tänka på det när du lägger underlag och sådär. Jag är svettig i pannan nu för att jag kom precis in, men jag är inte oljig. Den sitter kvar överallt, foundation, eller vet du det,
concealer, nej, ja det också, men rouge, highlighter, bronzer, allt det där sitter kvar där det ska vara, inga konstigheter. Jag hade lätt kunnat gå ganska många timmar till utan några konstigheter. Jag ser något avskavd ut här under näsan också, där jag liksom har gnuggat mig lite, vet ni, jag har snorat, men överlag jättebra. Men jag ska zooma ur er lite grann och sen ska vi göra en sammanfattning på den här lilla foundationen. Okej, så jag hade tänkt att spela in den här sammanfattningen senare idag, reflektera lite så, men ärligt talat, här kommer sammanfattningen på Anastasia Beverly Hills nya Luminous Foundation. Återigen säger jag det, jag har den i 160C. Jag älskar den här foundationen. Det är, jag vet att det kan kännas som att jag är lite biased när det kommer till Anastasia, för det är ett av mina absoluta favoritmärken. Men ärligt talat, det här är en av de bästa foundationen som jag har testat i år, om inte någonsin. Jag är helt övertygad om att jag kommer gilla den här mer och mer ju längre in i hösten det går, du vet, det blir kallare, jag blir lite torrare och så. För att jag blir ganska, inte glansig, men jag blir ganska luminous av den. Men den sitter så fint, den sitter länge. Ni såg ju bara igår, jag hade den på mig så många timmar, den satt så himla fint. Trots att jag är sjuk och snörvlar så. Så att jag är mycket imponerad, jag är också imponerad av färgvalerna. Lite konstig beskrivning, så det är svårt att beställa de här färgerna på nätet. Det är ett litet negativt grej. Men det är också det enda. Om man hittar sin färg och kan ha den, så kommer man att tycka om den, tror jag. Om du inte är jätteoljig, då är den inte för dig. Kanske med jättemycket puder typ. Då blir det så matt, så då kan du inte bara använda en matt foundation som håller längre på din hud. Men ärligt talat, jag är mycket, mycket imponerad. Jag är mycket glad och att jag köpte den här. Jag var ju så här i valet och fallet, ska jag inte? Så, jag hoppas att ni tyckte om den här lilla recensionen. Jag vet att det är lite utdraget, jag har gett timestamps. Jag hoppas att ni har tittat på det som ni tyckte var viktigast. Jag gillar den verkligen, jag kommer använda den massor. Ni kommer se den massor framöver. Det kommer ganska mycket foundation recensioner nu ett tag framöver. Jag ska försöka sprida ut dem lite. Nu slängde jag concealern i backen, men jag har bland annat Urban Decay's Stay Naked, både foundation och concealer. Det kommer. Jag kommer också köpa pudret och det från Anastasia. Det kommer i någon annan video här och var. Jag kommer prata om det, don't you worry. Men jag tycker verkligen att om du har en torr till normal hudtyp, köp den här foundationen, den är fantastisk. Det kommer också en recension på nya Revolution foundationen. Den har inte kommit hem än, jag beställde den när den lanserades. Men det stod att det skulle vara högt tryck på den, så den kommer väl när den kommer. Jag tror jag ska testa Urban Decay nu några dagar och spela in någon typ av video med det. Tack så mycket för ni är här, det kommer också såklart en video med, jag ska se om jag kan visa den, Jackie Aina paletten. Spoiler, it's not the best, men vi får se. Jag har inte testat den klart än. Jag har inte haft något ögonsmink på mig idag, men jag har testat den 2 dagar tidigare. Så vi får se lite hur den känns. Den kommer på fredag eller måndag, tror jag. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bara att prenumerera innan du går, och ha en fantastisk dag.